Nu får ni nynna på Star Wars-låten här. Finns inte en chans att jag har råd att betala för att lägga på den. Hej och välkomna till Swedish AFOLs första av många Star Wars-avsnitt. Just Star Wars är en av Legos populäraste franchiser med mängder av officiella sätt som älskas världen över. Men också otroligt populär kategori att bygga mocks på. Wow! Som ni märker så kan jag själv väldigt lite om Star Wars. Men som tur är så är det väldigt många andra som kan nästan allt. En av dem är Robert Lundmark. Ja, Robert Lundmark heter jag, 41 år, från Skellefteå och är här på Crossfestivalen i Örebro i egenskap av legobyggare för första gången på ett sånt här stort event. Och jag är faktiskt ganska ny i legovärlden. Hade ingen aning om att det fanns så här mycket grejer och att det fanns så många vuxna byggare. Jag har byggt lego i 4 år nu. Och trodde de 2 första åren att jag var ensam i hela världen som byggde lego som vuxen. Så jag byggde grejer hemma för mitt eget nöjes skull. Och när jag upptäckte den här världen så var det jättekul. Så nu har jag under 4 år byggt lite byggen. Framförallt Star Wars-inspirerat. Jag började bygga lego för att jag drog av mig hälsenan i en innebandymatch och hade så tråkigt hemma så att jag kände att jag behövde något att göra för att inte avlida av tristess. Och jag började bygga med mina söners lego och då blev det Star Wars. Jag älskar Star Wars ända sedan jag var liten. Så det föll sig naturligt, och de här byggena som jag har med mig här, det är ju Star Wars-byggen från olika epoker och från olika filmer, och det mesta jag har byggt är i stor skala eftersom jag tycker att det är kul att kunna få med så mycket detaljer som möjligt. Det här är Rey Speeder från The Force Awakens-filmen som kom för 2 år sedan, och det är ett bygge som jag blev sugen på för att jag tyckte att det hade så häftig design. Och för att det kändes spännande att ta reda på om man kunde få till de här runda formerna som den består av. Och så började det med att jag hittade den här stora runda biten i fronten här vid grillen. Och tänkte, det där skulle jag kunna ha som utgångspunkt för att få till den här runda formen. Så den fick bli då starten på det som skulle bli hela modellen. Det fick bestämma skalan, kan man säga. Och så är det nästan alltid för mig när jag ska bygga mina byggen. Jag börjar med en bit som jag känner skulle passa till ett visst ändamål, och så får det bestämma hur stort det ska bli. Och därför så har mycket blivit väldigt stort. Det som är lite speciellt med det här bygget är att det är byggt runt hela åt alla håll. Den ser likadan ut på undersidan som på ovansidan och hela vägen runt. Och därför så har jag använt en massa tekniker då för att få ihop det här åt alla håll. Det finns en kärna i mitten med studs åt alla håll, och den har jag då sen kunnat klä i de här olika formerna. En lite kul sak som många gillar med det här bygget är det här nätet som Rey samlar skrot i. Och det är såna här gamla piratnät som jag hade, eller det är min lillebrorsa som hade i sina piratsätt när han var liten, som jag har flätat ihop till ett större nät och byggt ihop lite skrot i. Och en annan kul grej med det här också, det visar sig att när det här bygget hamnade på Lego Ideas så var det en massa folk som frågade om den här byggbara Rey-figuren, buildable Lego figures, om den skulle passa i skala till speedern. Och det gör den faktiskt, och det är bara en lycklig slump. Det var inget som jag hade planerat, men jag har faktiskt provat sätta Rey på och köra, och det passar precis i storlek. Och så sen för att öva lite grann att bygga i LDD som
så att man kan få till ritningar av byggena, så byggde jag också en liten minivariant med bara 40 bitar. Så vi har en jumbo-version med 2000 bitar och så har vi en miniversion med 40-50 bitar någonting. Och det är någonting som jag har förstått tjusningen med bara senaste månaderna, hur kul det kan vara att bygga smått också. Jag har byggt stort i flera år, men att bygga smått och få till det igenkänningsbart och smarta små lösningar, det är minst lika kul. Så att jag ska bygga mer små modeller i fortsättningen. Ett annat bygge, ett av mina nyare byggen, det är Jabba som vi har här på sin tron. Det är en ganska kul blandning av olika tekniker. Jag byggde basen digitalt först, den här tronen, bara för att slippa beställa så många bitar fel. Tidigare när jag har byggt grejer har jag bara beställt lite hur jag trodde att jag skulle bygga, och så sen medan jag väntar på beställningen i ett par veckor så hinner jag ändra mig och så får jag en massa bitar i posten som jag inte kommer att behöva. Så därför så byggde jag basen i LDD och den är ganska enkelt byggd. Jabba däremot är långt ifrån enkelt byggd, den är ganska krånglig. Också byggd åt alla håll, hela vägen runt om. Jag började bygga den i blåa plates för att få till de runda formerna åt alla håll. Och sen har jag helt enkelt klätt den blå Jabba som blev från början i olivgrönt och i den här ljusbeige färgen. Bara för att, att inte behöva slösa så mycket bitar av användbara färger. Så Jabba är blå inuti, och det kan ju vara ett tips också om man har en massa bitar i färger som man inte tror att man kommer att få användning för. Ja, men bygg innandömet med det, bygg konstruktionen med de bitarna. Så gjorde jag med Jabba, och då blev jag av med lite blått, och sen så kunde jag bara klä den med rätt färger sen. Det som är lite kul med Jabba framförallt, förutom att den är rund åt alla håll, det är att jag har varit tvungen att bygga hela ansiktet upp och ner. Underkäken och underläppen sitter fast i kroppen, men sen så sitter de här käkarna och uppåt, de sitter i teknikpins här, och så sen är hela ansiktet byggt upp och ner och tiltat in i huvudet för att jag skulle få rätt, rätt form på överläppen här. Så att det är ett upp- och nerbygge helt enkelt. Bernt Ziger heter jag, och själv har jag inte byggt med Lego på mer än 20 år, men sen barnen fick också sina egna modeller så har jag också börjat att intressera mig lite. Och det var faktiskt en av de första modellerna som jag köpte själv till mig som en julklapp som Lego gjorde, den här Superstar Destroyern. Men jag tyckte det var så tråkigt och saknade minst hälften, så tyckte jag det där kan man göra bättre. Och det där blev resultatet. Så den blev dubbelt så lång som originalet med ganska många ljusdioder i. Och jag tycker det blev bra som det blev. Och själva dödsstjärnan, ja, den kom ju efterhand. Det var ungefär lika. Alltså, jag har också originalet, men jag tycker att den var alldeles för grå. Och den saknade minst hälften av bitarna. Så jag fick bygga mitt eget, och på den vägen blev det. Själva dödsstjärnan gick faktiskt snabbare att bygga än man trodde. Alltså jag byggde själva skelettet med Lego Digital Designer och de ovanpåliggande delar. Men sen tog det en tag att hitta på alla förbindelser inuti så att det verkligen blev rund. Här i lasern, det sitter en liten ljusdiod under varenda grå prick som sen lyser upp en liten genomskinlig akrylatstav. Och här i spetsen gjorde jag någonting som jag faktiskt inte är jättestolt över. Jag fick limma ihop de här bitarna i spetsen för att jag inte hittade på ett annat sätt att hålla dem ihop. Men det är en annan sak. Lite lim får man använda då och då. Faktiskt man ska inte.
Den blev alltså ganska tung, alltså den väger runt 15 eller 16 kilo och den är byggd i sektioner. Alla de här 3 vingar eller den är 3-delat vinge, den kan man ta av. Så det sitter ju 20 här uppe, 20 här nere så att man kan lättare transportera den. Man kan ta isär den nedre och övre halvan för att någorlunda lätt transportera den säkert i bilen. Lite stökigt på insidan, ganska många kablar. Men de behöver inte vara så snyggt för de syns inte utifrån. Ja, det mesta går faktiskt att ta bort. Där finns också en liten kappa med ett litet handtag. Så kan man flytta den lite då och då. Men som sagt, alltså den är ganska vinglig och den tål inte mycket. Själv tycker jag att alla de här springor och glipor, att de är fortfarande för stora. Så jag gillar den inte speciellt mycket själv. Och att bygga runt är ett elände tycker jag nu i efterhand. Så jag kommer inte göra om det i alla fall. Och fanns många gånger jag funderade över att bara välta den och göra något annat med klossarna. För jag bara tröttnade att jag inte fick ihop det som jag ville. Och även nu, alla de här glipor som man ser överallt, alltså det blev inte riktigt som jag trodde. Eller som jag tänkte. Men folk gillar den ändå. Och nu står den hemma i min tandläkarmottagning i mitt väntrum. Och patienterna gillar den också. Så de frågar titt som tätt vem det är som är token som byggde den. Och det var jag. Så det är ett bra samtalsämne. En bra konversationsstartare som de säger. Det vi ska kolla på nu är lite grann av en guldskatt för många. Men för vissa andra så är det också ett stort nej. Då grejen faktiskt handlar om att man ska ta sönder en legobit. Och då är det de här bricksen som är med tuber i. Som finns för de här gamla äldre hjulen som många har. Och då är det ju så att de bitarna sitter väldigt bra ihop. Så det man behöver göra är ofta att bryta sönder dem. Det ska kunna gå att om man är väldigt försiktig så kan man ta loss den här transparenta biten inuti och plocka ut dem. Men det är väldigt knepigt och krångligt så att enklast för många är bara att man har sönder dem. Men det som händer är om man tar sönder dem så får man ut de här tuberna som sitter inuti. För det som är så fantastiskt med de här små tuberna att de passar perfekt in i de här tubhålen. De andra är så man tar den, trycker ner den i en annan brick, pressar i den så den sitter så. För när den nu sitter här i då, eftersom den passar in perfekt i en sån, så gör den med 2 och då tar vi en annan bit och vips. Så vänder vi bitar mot varandra, vilket är en lösning som ofta saknas då det inte finns de typerna av bitarna i vanlig Lego. Men det åstadkommer vi genom att ta sönder de här gamla. Och egentligen så är det väl både okej och inte okej. Det är okej för att det är ju Legos egna originalbitar som man använder sig av, så det är okej. Men man tar sönder dem, vilket många inte heller anser okej. Men jag tror att den är mer okej än inte okej. Och i alla fall så vill vi visa den och jag hoppas att ni får mycket nöje av den. Det här är alltså en modell av en Superstar Destroyer. Det finns alltså en liknande modell från Lego. Den har ungefär 3400 bitar. Men den saknar ljus och den saknar klossar på undersidan. Alltså den är långt ifrån lika detaljerad förstås och den är ungefär hälften så lång som den här. Och när jag skaffade originalet så tyckte jag att det saknades jättemycket. Och därför funderade jag om man kan komplettera den med andra klossar eller med andra ljusdioder. Men jag kom inte på ett riktigt bra sätt så blev det så att jag fick bygga min egen modell. Och det var inte tänkt att den skulle bli så här stor och lång men det blev bara som det blev. Den går faktiskt att ta isär så att man kan transportera den. Det finns vingarna kan man ta av. Alltså både upp och ner. Så kan man lägga allt i bilen. Det är bara att lyfta bort. Så ser man hela storleken på den. Alltså den mäter faktiskt nästan 2 meter. Från tipp till tå. Och även den är ganska stökigt på insidan. Det finns en massa kablar där. Det sitter en liten ljusdiod i varenda rundkloss. Och det gör sammanlagt 156 ljusdioder bara för motorerna.
Så det sitter ytterligare mer än 100 dioder här i övre delen som lyser upp allt de här. Ibland gömmer de sig här under andra byggdelar. Här fick jag modifiera en annan Technic plate som redan hade hål i. De är 3 mm tjocka ljusdioder, passar perfekt i från baksidan. Så kan de lysa upp en sån här liten del. Och allt är byggt i sektioner, alltså man kan ta av den här bakre delen till exempel för att enkelt transportera i en lämplig låda i bilen. Och samma sak här i mitten, den sitter löst, det är bara att lyfta bort, ta bort kabeln. Hela den här bakdelen går att ta bort, den sitter lite löst. Alltså det är ingenting att leka med, men den ser bra ut i alla fall. Alltså om man tittar rakt ovanför eller från ovansidan, så det finns ju överallt detaljer inuti där mellan husen eller som man inte ser om man står bara en meter bort. Alltså allt är så, det är ett sånt fint djup kan man säga. Alltså det är inte bara några klossar som man har lagt dit på en enkel platta, utan det går ju inåt överallt. Alltså det tycker jag har blivit riktigt bra. Gubbarna också roar sig lite grann, för om de har lite en stökig dag på jobbet så kan de få lite lugnare belysning så att de får lite grönt. Och när de ska ut och strida så är det bara knäppa rött, så får de lite mer action. Eller så får de lite disco light också, för det finns. För att enklare kunna transportera den är den byggd i sektioner, alltså man kan ta av vingarna, både de här två på uppsidan och de två på undersidan. De hålls bara ihop av de här små droidarmarna. Och sen är den byggd i sektioner. Alltså det sitter en stor sektion här uppe, en lite mindre här framme, och den går mycket enkelt att ta bort för att transportera en liten låda. Hela den här bakdelen kan man ta av för att transportera från A till B. Jag heter Sergio Jansson och heter Sergio.Jansson på Svebricks forum. Och jag har byggt en Star Wars-scen från Episod 6. Ja, den handlar om då när kejsaren kommer till dödsstjärnan och bevaka bygget. Och där också att den heter Emperors Arrive. Det började med att jag hade ett par stycken av den äldre modellen av Stormtrooper när jag var liten. Och sen så fick jag idén att göra en stor modell av det bara. Och det har alltid varit en kort scen i filmen, men väldigt betydelsefull. Så jag kände att jag gör den i stor format. Och tänkte att jag satsar hårt. Jag går all in på att göra den så stor jag bara kunde göra. Det har tagit väldigt lång tid, men det var värt det. Jag har arbetat med 48x48 baseplate och det är 6 stycken i bredd och 5 stycken i djup. Totalbitar har jag inte riktigt jättekoll på, men på ett ungefär 75 000 bitar. Bara själva golvet är 16 855 svarta tiles blandat då 1x4 och 1x2. Min svårighet i bygget har väl varit att ekonomin har sagt ifrån lite då och då, för att jag har kommit lite sidospår ibland och köpt lite UCS-modeller, och då har bygget stannat av med att inskaffa gubbar och andra delar.
En av de svåraste utmaningarna var att hitta rätt skepp som passar in i just sättet. För att i scenen så innehåller inte scenen några skepp överhuvudtaget. Men jag tänkte att som mockmodell så kommer det se väldigt tråkigt ut och platt om jag inte har någonting som sticker ut. Så då valde jag att använda till exempel TIE Fighters som är en stor ikon för Star Wars. Och självklart så hade jag med Darth Vaders skepp. Det tyckte jag var solklart. Även också en gammal modell som heter TIE Bomber. Men när jag satte upp alla TIE Fighters så var det väldigt dålig sikt. För man såg inte vad som hände bakom. Och då fick jag klura lite hur jag skulle göra med det. Då var det en tanke att jag bygger om TIE Fighters vingarna från officiella sättet till, så jag gjorde om bara vingarna då till en TIE Interceptor. Imperial Shuttern är ju en UCS-version. Inget unikt med den. Jag tyckte den var väldigt bra att använda i det här. Mycket bra i skalamässigt med gubbarna. Väggarna som ni ser är framtagna av Svebrick, en gammal TIE Fighter-hangar. Jag vet inte vilket år den gjordes. Det var från början en community builds som jag tyckte väldigt mycket om när det gäller att göra hangarväggar. Hangarväggarna tyckte jag var väldigt små från början för att chatten var väldigt hög. Så jag fick höja bygget 9 bricks högt. Det tar ganska lång tid att plocka ner bygget och plocka upp det. Det tar cirka 3 timmar att plocka ner, om inte mer ibland. Men det är ganska enkelt att skjuta isär allting. Här har jag som att det låser så att inte alla plattor åker isär. Om man drar isär så ser man att det är uppbyggt på vanliga pinnar som går in i varandra. Jag tyckte det var en väldigt smart lösning och alla plattor är byggda med ett särskilt mönster för att kunna se vilken platta som hör till vilken. Så jag kan inte sätta fel. Det var det som var tanken. Så det skulle vara enkelt att kunna frakta ner och plocka ihop och bara flytta. Jag har i stort sett rensat hela Sveriges marknad på Stormtroopers. Sökt efter och ibland ibland köper jag 5, ibland köper jag 10, ibland köper jag 100, ibland köper jag 200 av en och samma person. Så det har tagit lång tid att få upp till de här antalet gubbarna som jag har här på bygget. Det var väldigt utmanande att bygga så här stort ensam. För jag har hört att många bygger så här stort som community builds. Det har varit väldigt påfrestande när det gäller ekonomin och överhuvudtaget plats att ha hemma. Eftersom jag har det här uppställt hemma. Det jag har sett på andra som har byggt den här modellen är att många sätter in kloner och sånt istället. Men jag tänkte jag håller mig bara till Stormtroopers. För jag tycker att det hör till i scenen och i filmkategorin istället. Än att hålla på med kloner istället. Och en intressant del är väl att det är många gubbar. I raderna så står 1500 gubbar uppradade. Blandat med Scout Troopers, Shadow Troopers, Storm Troopers, Snow Troopers och andra generaler och sådana som jobbar på Dödsstjärnan. Jag valde också att använda en annan liten scen eftersom de ville hela tiden ha ritningarna till Dödsstjärnan. Och då använde jag en liten idé här när det gäller R2D2 och C3PO. Och C3PO är
den här unika modellen som är kromversionen som är ganska sällsynt. Den här gjordes alltså i 10 000 exemplar och kom ut 2007. Så ja, jag vågar använda den. När jag byggde upp allting så tyckte jag personligen det var väldigt platt och tråkigt. Även när väggarna var uppe och alla skepp. Så jag la in en liten extra touch lite här och där i bygget. Till exempel att det händer lite roliga saker. Att det finns några som städar, några som trupperar och en gubbe som springer omkring här med dödsstjärna-ritningen. Vilket inte alls är filmer, men det är en extra liten en detalj att titta på istället. För det blir alltid lite att folk säger ja men kolla vad händer där borta och vad händer där. Och den har en mugg i handen och Mitt senaste bygge är Han Solo infrusen i karbonit. Och det, till skillnad från många av mina andra byggen som har varit ganska färgglada med många nyanser och fina färger, så är det här ett helt monokromt bygge. Och jag alltid älskar den här scenen i Jedins återkomst, hur den är belyst och hur de varma tonerna underifrån kontrasteras mot den kalla blåa spotlighten som kom ovanifrån. Och min kusin som är jätteduktig fotograf och som har fotat alla mina byggen jättetjusigt, han har stora planer för hur vi ska fota den här så att vi får ett släpljus från en spotlight som gör skuggor ner över hela modellen och så ett orange varmt ljus underifrån. En sak också som jag kan nämna då, det är att till alla de här stora byggena som jag har gjort i stor skala så har jag också börjat göra mini-varianter. En liten mikrojabba och också här med Tidos Lagabeast från The Force Awakens så har vi en mikroversion som jag byggde på en liten utställning vi hade på Bure Camping i Skellefteå för ett par veckor sedan. Och den stora Lagabeasten den byggde jag då under 3 månader samtidigt som Ray Speeder och den här svarta X-vingen från The Force Awakens. Jag blev så inspirerad av den filmen så jag satte igång och bygga 3 saker samtidigt. Det kan vara bra att ha någonting att bygga på medan man väntar på bitar till ett bygge. Då kan man pilla på med ett annat. Det jag tyckte var så häftigt med den här Lagabeasten, den var att den var så otroligt Star Wars-aktig i sin design. Rostig, bucklig, blandning av organisk och metallisk. Och så började jag upptäcka alla jordfärger, alla fina färger som Lego har. Med de här rostnyanserna, den här isblå färgen, olivgrönt. Så det blev verkligen mitt första bygge som använde alla nya färger som Lego producerar i någon större utsträckning. Och det var som ett kul litet diorama. Jag pratade med andra Lego-byggare om hur extra fint det kan bli när man har byggt någonting. Att man bygger som en liten bas till, man bygger någon liten händelse så att bygget också kanske berättar en liten historia förutom att vara bara ett bygge rakt upp och ner, så kan man få lite känsla av att det händer någonting här. Så om du har byggt något fint bygge som är fint i sig själv, så prova bygga en bas eller någonting som kan komplettera lite grann så att det blir mer ett sånt här diorama, en liten scen. Det tycker jag funkar jättebra. Den här svarta X-vingen då, den är egentligen en mindre version av en original X-vinge som blev mitt första bygge när jag var där med hälsenan i gips. Och det som är lite kul med den, det är hur mycket tid jag har lagt på att få funktionen, tekniken inne i X-vingen att fungera. Den har ju alltså, vingarna går ju i kors så här. Så den här vingen, den sitter ihop med den där och vice versa. Och det innebär att det är tyngdlagen som gör att de är i X
position i det här läget. Om jag skulle ta loss den här från stödet och sätta ner den på marken så skulle de undre vingarna då tryckas upp och då innebär det att den är plötsligt i landningsläge och då kan man fästa ihop vingarna sådär. Och sen då när man tar lös vingarna och lyfter upp den från bordet, ja, då kommer tyngdlagen återigen att göra så att den blir i ett X sådär. Så att egentligen det stora jobbet med den här, det var att få till i den där lilla tunna kroppen, få till den teknik som behövdes kring en axel för att vingarna skulle öppna sig i fritt tillstånd och sluta sig när den stod på marken. Så det vart jag lite nöjd med. Och sen är det alltid kul att bygga X-vingar eftersom de har så otroligt häftig design. Så jag har byggt fler X-vingar och ska säkert bygga någon snart igen. Det här är en Chibi AT-AT och anledningen till att jag ville bygga den var väl att med tanke på hur mycket jag bygger så kan det ibland bli lite ont om plats. Jag ville gärna ha en AT-AT som är ett av de mest ikoniska fordonen i Star Wars-franchisen. Så jag tänkte då skulle det vara kul att försöka bygga någon mindre variant på den helt enkelt som får plats på ett kaffebord eller en hylla någonstans. Jag ville göra den lite lekvänlig ändå så att den skulle inte bara stå helt statiskt. Så att det jag gjort är att sätta in leder så att den kan röra på sig så här. Knäleden allihopa och för att få ett lite gulligare utseende även gjort att man kan vrida på huvudet så här. Så att det blir lite som en liten hundvalp nästan. Så att den kan vandra iväg. Man kan posera den lite gulligt. Så som man själv tycker passar helt enkelt. Bygget består av ungefär 270 bitar och har inte valt några egentligen konstiga bitar utan jag tror de allra flesta har merparten av de här liggandes hemma i någon legolåda någonstans. Så att det är vanliga slopes som utgör liksom merparten av kroppen. Det är vanliga såna här tiles, alltså släta bitar som sitter lite på sidan och upp till och egentligen ingenting jättekonstigt bitmässigt. Benen, jag tror att följer man instruktionerna så ska det inte vara några bekymmer att få ihop dem heller. Och likaså huvudet, utan allting är gjort. Det är lite gångjärnsbitar som också är ganska vanliga för att få till lite sluttande effekt. Men som sagt inga jättekonstiga bitar någonstans utan fullt möjligt att bygga tror jag för de allra flesta med bitarna som man har hemma. Ja, det där är verkligen ett bygge man inspireras att bygga själv. Så det gjorde jag. Sitt fint. Sitt fint, sa jag. Duktig flicka. Det var allt för det här avsnittet. Och till alla er som är stora Star Wars-fans och aldrig kan få nog så säger jag bara frukta icke. Det kommer fler Star Wars-avsnitt. Hej då!